Försäsongen börjar närma sig sitt slut, men innan dess är det en reporter mot Örebro. Fredrik, hur skönt känns det med lite fredagshockey? Det känns väl bra. Oavsett vilken dag så känns ju en hockeymatch inspirerande. Så det känns bra. Och det är som sagt sista matchen för er del innan seriestarten. Hur skulle du vilja sammanfatta försäsongen? Både upp och ner. Sen så har vi ju fått, alltså, en försäsong är ju väldigt mycket att skaffa sig bilder och ut efter dem jobba. Vad är det vi behöver jobba på? Och jag tycker att det har vi fått och jobbat på dem också. Så de sista matcherna här har sett bra ut på det vi vill ha sett och det vi har jobbat på. Har vi tagit steg och så vi är väl på väg i rätt riktning tycker jag. Och senaste spelade matchen var för en vecka sedan då mot Lokorauma. Vad tog ni med er från det mötet? Starkt att komma tillbaks. Vi spelade bra. Det är alltid tufft att spela i Finland mot ett finskt lag. De vill ju vinna mot oss, precis som vi vill vinna mot dem. Så det är tuffa matcher. Finska domare, det är också intressant. Efter en bra period tycker jag så fallerar vi lite. Vi har ju en 5 minuters utvisning emot oss och där tappar vi lite momentum. Där jag tycker att finnarna tar över taktpinnen. Men vi kommer tillbaka och gör det bra och tar initiativet igen och äter oss in i matchen och vinner rättvist tycker jag. Och så snart går som sagt bussen mot Örebro. Kommer vi få se något annorlunda i spelartruppen som åker med? Ja, det får vi väl se. Mika Koivisto är ju spelklar som sagt. Och det är fantastiskt roligt att efter en väldigt, väldigt lång väntan på att han ska känna sig pigg och frisk så ska han kliva in och spela. Otroligt roligt tycker jag att det är. Det är en fin kille och det är tråkigt att se honom gå vid sidan om och bara rehabba och den här biten. Nu har han gjort det färdigt och sett väldigt, väldigt bra ut på träning. Så det ska bli jäkligt roligt att se honom. 18-0 släpps pucken i Bern Arena efter veckans förberedelser. Vad hoppas du att vi kan få se för match för Växjös del? Nej, vi vill spela en bra hockey naturligtvis och det är ju alltid sådär sista matchen inför serien eller seriestart, men vi vill verkligen se en bra hockeymatch, att vi går in i det modet, att vi, det är ju sista matchen som sagt var, vi vill se att detaljerna sitter, vi vill se att vi går hela vägen in i situationerna och inte åka och vänta på någonting. Så vi vill se det, vi vill se på nästa lördag. Det vill vi se då. Tack så mycket Fredrik och önskar dig lycka till ikväll. Tack så mycket.